Tjenare, tjenare och välkomna till ett helt nytt avsnitt på kanalen. Idag jag tänkte att vi ska spela Eurotruck och anställa en i mitt företag vi ska skapa och köpa till dit en lastbil. Det ska vi göra i dagens avsnitt och så ska vi köra last också givetvis. Så vi hoppar in i gamet på en gång. Så där som, då är vi inne i gamet. Och vi är snart framme i Borgholm och här ska jag hämta ett släp. Här har vi Statoil. Det existerar inte längre, jag vet. Det är Circle K nu, men... Eller Circle K, eller vad fan man vill kalla det. Men hittills ska jag in och hämta sak nu. Nu ska vi se här vad det var jag skulle göra. Vi kör Borgholm Linköping. Nu kör vi inte med min egna lastbil utan nu kör vi direkt så här bara och får de här 44 000. Vi kör riktigt lång, riktigt långtradare nu kan man säga. Får vi stanna? Oh jävlar, två polisbilar. Okej. Oh, ja. Då ska vi emot Linköping nu då. Linköping. Bron har vi ju här, så det är lugnt.
Där nere stod en båt. Jävlar vad sakta jag gick upp för den här backen. Vi kör verkligen tung last nu. Riktigt tung last. Efter att ha levererat det tänker jag att vi ska köpa en till lastbil och fixa en anställd till vårt nya företag. Det pratade vi om i förra avsnittet. Det var länge sedan nu jag laddade upp det avsnittet just. Så att det kommer ligga i beskrivningen. Oh shit. Såg ni vad som precis hände? Fy fan. Jag vet inte vilken väg det är tänkt att vi ska åka upp. Om det är via E4 eller hur de har tänkt sig. Jag tror inte det eller. Eller är det någon annan liten jävla väg någonstans? Jag måste kolla. E22 upp. Ah ja. Då vet jag. Men sen kan vi fortsätta sen ifrån Linköping då upp emot Stockholm i nästa avsnitt. Men efter detta då tänker jag att vi ska försöka se om vi kan köpa en lastbil till och köpa en anställd. Eller anställa en. Som inte tar allt för mycket i lön. Väntar vi nu då bara på att det blir grönt här. Fan vad skönt nu när jag kommer ut på motorvägen sen. Eller jag vet inte om motorvägen börjar här framme nu. För då slipper jag den här jävla väntan. Och E22 börjar ju här. Men det är liksom slipper jag den här jävla väntan vid rörlysen och skit. Skitsamma, jag orkar inte vänta. Wasta 380, skitsamma. Mot Stockholm och Linköping. Just nu kör jag en Scania. Inte alls. Sjutton mil kvar.
Jag tror vi fick 44 000 för det här eller något sånt där. 44 584. Rullar av plastfilm. Här har de gjort något med vägen, så här får jag ju stå och vänta. Hallå, det kommer inga bilar där borta. Jävla vägarbete. Hallå? Nu. Äntligen, tack. Vad är det hemskt de håller på med här? Lägger ny asfalt. Nej, jag vet inte. Nu ska vi se här. Och jag kör under 70 så. Scania reklamskylt och jag kör faktiskt en Scania nu. Där ligger en till Statoil. Jag har åkt mer än halvvägs i alla fall.
ska vi se här. Nu tog jag lite skada på lastbilen här, men... Vägen ner här, eller vad? Ser ut som så. Fyra komma fem mil kvar. Jävlans, jag trodde inte jag skulle få böter då. Jävlar vad fort jag kom in där i rondellen. Nu är inte jättelångt kvar till Linköping. Och ska jag vara helt ärlig så spelar jag in det här avsnittet klockan 4:55 på morgonen. Klockan är 04:54. Jag kunde fan inte sova alltså, så då gick jag upp och gör det här redan nu istället. Jamen, så nu kommer vi in i Linköping. Ska vi se här. Är vi strax framme?
svänger vi in vänster här. Boom. Och boom. Så där då, vad var det vi skulle göra nu? Jo. Vi ska först kolla här nu på lastbilsförsäljare. Vi besöker i Iveco. Eller har jag två lastbilar redan, eller va? Och vi lägger 180 extra där på det. Sådär som, och sen ska vi besöka, hur heter det, lastbilar, lastbilsåterförsäljare, Iveco, besök, ja, köp. Där och där. Boom. Nu har vi en lastbil till här. Och nu har vi i alla fall en lastbil på den här. Sen nu ska vi se om det finns att vi hinner snabbt åka och kolla om det finns någon vi kan anställa. Jag har för mig att det där är arbetsförmedlingen. Och här har vi en Martin. Vi anställer han direkt. Så hantera.
Jag ska flytta mig dit. Sen ska han Martin få ta över den lastbilen. Och så ska jag ta över min andra lastbil igen som jag hade innan. Boom. Nu är det klart som det ska. Men det var allt för idag. Hoppas tyckte om avsnittet. Ni får gärna gilla, prenumerera. Nu ska allting vara som det ska. Om jag hoppas allting stämmer. Jag vet inte var han börjar någonstans. Eller börjar köra någonstans. Någonstans säkert. Vi kollar upp det i nästa avsnitt. Det var allt för idag. Hoppas tyckte om avsnittet. Ni får gärna gilla, prenumerera upp. Så hörs vi helt enkelt imorgon i något helt annat. Vi säger det. Ha det bra. Och hej då.